Jag står här nu med det viktigaste statsrådet i Sveriges regering, Paulina Brandberg, som är jämställdhetsminister. Välkommen till Göteborg. Tack så jättemycket. Du har precis varit med om en lunch med företagsföreträdare från det västsvenska näringslivet. Vad tar du med dig från den här lunchen? Nej, men först och främst har jag med mig att det finns ett väldigt stort engagemang för jämställdhetsfrågorna i näringslivet. Och det tror jag är en grundförutsättning för att vi ska kunna komma framåt med jämställdhet i näringslivet. Jag har ju fått höra, vi har haft bra diskussion här, och dels om att sätta lampan på problemet, att vi har väldigt lång väg kvar att gå när det gäller jämställdhet i näringslivet. Men det har också spelats in om konkreta förslag på lösningar. Forskningen säger ju att jämställda styrelser och jämställda grupper presterar mycket bättre. Och ändå så har vi väldigt dåliga siffror här i Västsverige. Det är 16% av företagsstyrelserna som är jämställda. Och hur reagerar du på den siffran? Ja, men det är viktigt att se att vi... Jämställdhetsfrågorna, det är faktiskt inte bara en rättvisefråga, utan det är också en fråga om tillväxt. Och det är uppenbart att vi i Sverige, vi har en enorm outnyttjad potential i näringslivet. Och skulle vi använda hela vår potential, så skulle vi ju kunna få en helt annan tillväxt i Sverige. Så att det är viktigt att vi pratar om jämställdhetsfrågorna ur det perspektivet också. Och jag tror att det är när det synliggörs som vi kan få en rejäl skjuts framåt, när vi verkligen kan prata om den outnyttjade affärsnyttan. Västsvenska Handelskammaren driver ett projekt som heter Styrelselistan. Det är för att just skapa debatt i frågan och se till att fler styrelser blir jämställda. Vad gör ni från regeringen för att näringslivsstyrelser ska bli mer jämställda? Först och främst vill jag säga att jag tycker att det är ett väldigt bra initiativ. För när det gäller jämställdhet i näringslivet, så är det krävs många starka krafter som driver den här frågan. Och från politiken kan vi göra vissa saker, men det här är ju en fråga där många aktörer måste vara delaktiga. Så att jag tycker det är ett väldigt, väldigt bra initiativ. Från regeringens sida så har vi rent konkret gett ett uppdrag till Tillväxtverket att ta fram förslag på konkreta åtgärder för hur vi kan främja kvinnors företagande. Jag tror att det är en viktig fråga att sätta lampan på, att vi just kan hitta de här konkreta åtgärderna från politiken. Mm.